Det första du bör göra är att kolla måtten på den befintliga grunden mot grundritningens mått. Kolla gärna diagonalmåttet och måtten på grundens kanter. När du sedan har kontrollerat måtten på grunden så märker du ut där ytterväggarna ska stå. Och då kan du använda ett märksnöre. Slut linan på märksnöret och markera till exempel 10 cm in från insida regelstommen. När du sedan har rest väggen så är det väldigt lätt att använda en vanlig tumstock och mäta så att du placerar väggen rätt. Lägg ut sylla och hammarband på grundplattan bredvid varandra. Markera sedan var stolparna ska stå på båda och lägg ut stolparna mellan sylla och hammarband. Det finns 3 olika typer av stolpar, en rak och 2 som har olika typer av urjackning. För att isoleringen i hörnen ska bli rätt är det viktigt att de 2 stolparna i början och slutet av varje vägg är placerade rätt, vilket du också kan se på konstruktionsritningen. Sen är det dags att spika ihop stolparna med sylla och hammarband. Ligger det verktyg i vägen när du ska slå, så flytta helst dem först för att undvika skador. Spika också fast över- och underliggare till fönster och dörrar, plus stolpar under fönster bredare än 600. Om man monterar en långsida som är bärande, så har man alltid en bärlina för att ta upp laster från takstolarna. Över fönster så har man dessutom ofta dubbla bärlinor. Kontrollera detta på väggsnittet på konstruktionsritningen. Det man gör först är att lägga en kort bit över fönstret och sen fyller man på med en hel lång bärlina på utsidan. Att tänka på när man har betongplatta som grund är att trä inte får stå direkt mot betong. Därför har man en syllisolering som placeras mellan betongen och träet. Antingen lägger man först ut syllisoleringen på betongen och lyfter väggen på plats. Eller så kan man som i det här fallet spika fast isoleringen på syllen och vika upp väggen. Tänk då på att kontrollera att isoleringen inte kläms på något konstigt sätt. På långa väggar så kan det bli tungt, så var några stycken som lyfter blocken så att ni slipper ont i ryggen. Därefter är det bra att sträva upp väggen så att ingen behöver stå kvar och hålla i när övriga går och fikar. Nu när vi rest väggen kan vi använda sträcken vi tidigare slog ut för att kontrollmäta att den står där den faktiskt ska. Fortsätt sedan resa resterande väggar på samma sätt och fäst dem provisoriskt i varandra. Rikta väggarna med ett vattenpass noggrant och sträva sedan på insidan så att de inte flyttar på sig. Då är det dags att fästa väggarna permanent i grundplattan. Kontrollera en extra gång att väggarna står på plats och är riktade innan du fäster stommarna i grunden med avsett fästorn. Vilket fästorn du ska använda beror på vilken grund du har. Det kan skilja mellan betong och lättbetong. För att summera det vi har gjort. Se till att du har rätt stolpe på rätt plats. Håll väggarna i lod och tänk på att de ska stå rätt i förhållande till grundkanten.